trädgård är mitt ena sätt att uttrycka mig. Det andra sättet är det jag gör i ateljén, målningar och så. Den här bilden heter I våra trädgårdar förbereder sig skogen. Eller skogar kanske det är. Jag tror det är någon slags travesti på René Char. Uttalas det så? Jag vet inte. För det är mina två språk som jag kan använda mig av, kan man säga. Så båda de här språken är ju språk utan ord. Och det är så jag trivs att berätta om saker och ting. Jag tänker lite grann på ett annat citat av Voltaire. Ett stänk av fantasi är mera värt än 100 ord astronomi. Inte vet jag varför han skulle hålla på med astronomi, men det var väl modernt på den tiden kanske. Jag tänker lite grann på det här med kreativitet. Som för mig dyker det bara upp. Det bara faller in i huvudet på mig. Jag vet inte om det går till så för alla. Så det börjar alltid med att man av en slump dyker någonting upp. Och det är ju likadant om man lagar mat eller skriver böcker, antar jag. Att idén bara kommer upp. En kreativitet som jag tror vi alla har möjlighet att använda, men kanske blir hämmad av på ett eller annat sätt. Jag ser att krukorna i vinterförvaringen behöver vattnas till exempel, eller något annat. Och då genast där är jag med beslut. Ska jag klippa ner mahonian eller borde jag redan nu klippa bort julrosernas blad? Och jag tycker det är likadant i ateljén. Det börjar med att jag kanske vill beskriva allt det svartvita. Den vita snön och det svarta virvaret av grenar. Som det så som trädgården ser ut nu. Eller jag kanske hellre vill berätta om hur den blånande snön ser ut i gryningen. Eller jag kanske vill berätta om stjärnorna på kvällen. Så redan här börjar besluten. Vad händer mellan tanken och pennan eller kolstiftet? Ja, bara där uppstår ju tvekan. Vilket material ska jag använda? Vilken storlek på spännramen vill jag ha? Och det är hela tiden tvekan, tvekan, tvekan. Men det är ju så att trots att jag har ett helt liv med de här uttrycksmedlen, så, ni vet, trädgården är konstens sanna barn, så tvekar jag. Jag frågar mig, är det här bra? Är det här en bra improvisation? Eller ska jag göra på något annat sätt? Och det är likadant i trädgården. Jag tvekar. Ska jag klippa här? Eller ska jag improvisera och sätta någonting som jag inte hade tänkt mig? Men det är ju faktiskt så att mina erfarenheter och mitt kunnande eventuellt, det är inte helt oanvänt. För det finns där. Men det märker inte jag förrän efteråt. Det är ingen slump. Ni kommer ihåg att jag visade er den där bilden med det svala blå ihop med det gula på den där fågelbilden. Det är ingen slump. Men samtidigt så vill jag inte vara slav under de här erfarenheterna. Ibland kanske jag vill improvisera. Jag kanske vill hoppa över om jag tycker att bilden blir tydligare utan de här erfarenheterna eller utan göra något nytt helt enkelt. Till exempel så kan jag ju välja att klippa ner vinterståndarna redan på hösten som jag har gjort i år. Även om jag vet att det är bättre att vänta lite. En trädgård som är intressant på vintern, den kräver lite mer planering än en sommarträdgård, det vet jag.
därför att vinterträdgården är inte så iögonfallande. Men man kan se detaljer som man kan missa när det är för mycket färg och form och så resten av året. Därför att vinterns färgskala är lågmäldare än övriga året. Där finns inte samma rikedom i färg och form, så man får spetsa ögonen. Och så är ljuset annorlunda på vintern. Det här blåtonade ljuset som är på vintern, trots att det är vitt och svart alltihopa. Alltså böcker om trädgården på vintern. De är de som man kan stöta på i bokhandeln eller nätet eller vad det är man köper böcker. De är oftast gjorda i England eller i alla fall inte i Sverige. Jag har inte sett en enda svensk bok om trädgården på vintern. Och det är klart att det är annorlunda i Sverige. Det är mera snö oftast. Och det är lite kallare än resten. Och sen är det där med att det är så omväxlande i Sverige, i alla fall i min erfarenhet. Så är det omväxlande barmark och snö. Det är det de flesta vintrar. Samtidigt så märker jag att många inte ens räknar med att man kan uppleva någonting i sin trädgård på vintern. Och därför satsar vi inte särskilt helhjärtat. För det verkar nästan som folk tänker bort att det finns en trädgård. Och det är klart att det är ju kanske på sätt och vis svårare, jag vet inte. Ja, kanske svårare. För snön är väldigt iögonfallande. Så mina tricks, det är att använda en del grejer som kan bli blickfång. Alltså man kan, när växterna sover, då kan man istället titta på bänkar, solur, urnor, krukor, skulpturer, vad man nu stöter på. Skottkärror till exempel kan också bli lite latcho om de är fina. Alla de där sakerna, de slår an en stämning. Och det gör de ju året runt. Så det är ganska viktigt vad man väljer. Till exempel sittplatser. Det kan ju hända att man vill sitta ner en liten stund mitt i vintern. Det vet man ju aldrig. Eller man vill ha dem att titta på bara. Det är ganska viktigt att man tittar ut genom fönstret på vintern. För det är så man upplever sin trädgård. Sen det där med vintern då, va, det är mer än någonsin viktigt att man litar på texturer, på mossa, bark, vilka former som de här torra fröställningarna har. Eller om det finns något som är vintergrönt. Jag tänker på skugggröna eller vintergröna eller vad heter det? Oh, nu kommer jag inte på någonting. Nej, men ni vet, de som är gröna på vintern. Har man tur kan man till och med ha lite lingon. Det har jag försökt förgäves med, men de vill inte bo hos oss. Men det hade varit jättefint med en liten lingonbacke. Men då får man nöja sig med fröställningar på till exempel klätterhortensian som vi har i trappan. Eller den är ju ganska trög i starten, så man ska inte ge upp om man sätter den, för det tar lite tid. Men den är fantastisk, för den har fina blomställningar, hävdar sig bra i snön. Alltså jag tänker bara att man ska tänka på att trädgården, det är en del av hemmet. Och det där är lika viktigt att göra det trivsamt som i resten av ens hus. Att man möblerar, eller och det är precis som med våra kläder eller ja, till exempel hur vi ordnar det inomhus. Det är samma sak, för där kan vi faktiskt också använda vår kreativitet och berätta lite om vem vi är för vår omgivning. Nej, förresten, jag tror kanske att den här filmen mer handlar om planering eller kanske till och med tvekan. Vad tror du?